läsare, här är jag i Bigby och åker snowboard igen. Jag vill hälsa en massa pussar till mamma, till pappa och till min syster. Och så vill jag hälsa en massa pussar till Finest-redaktionen och alla mina bloggläsare. Och sen så vill jag bara tacka alla som gör det möjligt för mig att vara här. Nu ska jag iväg och göra en 360 backflip. 360 vad? En 360 backflip. Backflip? Finns det något som heter så? Vad bra, okej då. Så nu ska jag göra det och så får ni... Men dra iväg då så filmar jag dig när du drar iväg till din 360 backflip. Hej hej! Ooh.